Jag sa från början att jag ska göra det här på mitt sätt. Jag ska göra det i min takt. Och jag ska göra det precis tvärtom än vad alla andra tänker sig. Jag sa också, lev med tjatet. För jag kommer att tjata. Jag kommer att tjata till den dagen jag själv tröttnade på att höra det. För det är det enda sättet att få det ur mitt system. Men jag kommer också att tjata för att jag behöver få tjata. Jag behöver få gå igenom det där. Jag behöver få göra allt det där som jag inte kände att jag kunde innan. Men jag tänker också att om man lyssnar på det jag säger så kanske det finns en hel del lärdomar i det. Jag kan bara utgå från mig själv. Jag kan bara utgå från det jag har varit med om. Hur jag tänker, hur jag tycker. Men jag kommer att tjata. Imorgon är en ny dag. Imorgon är en ny dag som jag inte har en aning om hur den ser ut. För när porten väl stängdes, då var det tomt. Det fanns liksom ingenting innanför. Det var tomt. Och jag visste, och jag vet så väl, att det är jag som måste putta in allting i det där tomheten. I det där tomma rummet. I det där. Och så var det när jag kom hit till Gotland. Jag kom in i en lägenhet som var som ett stort rum. Och det fanns ingenting. Det var tomt. Det här vanliga som finns i en lägenhet, i alla fall i Sverige. Det fanns ju. Köksskåp. Köksbänkar. En toalett. Ja, det fanns ju lite mer saker än det brukar finnas i en lägenhet normalt. Det fanns tvättmaskin, torktumlare och en diskmaskin. Och sen det här vanliga. Frys och kyl och spis. Men sen var det tomt. Det var tomt. Och ja, jag hade ingenting. Så det fortsatte vara tomt. De pengar jag hade fått ihop för att köpa det nödvändigaste, det räckte till lite plastsaker ifrån Clas Ohlson. Och så räckte det till en säng. Och ja, jag kanske betalade mer för sängen än vad jag kanske borde ha gjort. Men jag vägrade köpa en 90-säng. Så jag köpte en 140-säng. Och ja, den var 3 gånger så dyr. Men ärligt, det var det bästa jag har gjort. Jag är inte vidare duktig på att sova. Men de gånger jag väl sover, då är det extremt skönt att krypa ner i den där sängen. Jag köpte en sak till mig själv. Det köpte jag som present till mig själv när jag flyttade in. Det var ett stort dubbeldyntäcke. Ett riktigt stort dubbeldyntäcke. Jag älskar mitt täcke. Finns ingenting jag tycker är skönare än att bara ta av sig alla kläder. Och bara ner under det. Men det får mig ändå inte att somna. Men det är åtminstone en skön känsla. Men jag sa, jag ska göra det här i min takt. På mitt sätt. Så som jag vill. Och skriva jag lära. Jag har skrivit i så många år. Men jag bytte ut min blogg mot en podcast. För jag kände att det var dags att börja ta texten ut till ljud. Och jag har jobbat mycket med och tränat mycket på de här senaste månaderna att även synas. Och då menar jag i bild. Jag har fortfarande jobbigt med det. Jag har fortfarande problem med det. Jag har fortfarande svårt för det. Men jag försöker. Och jag gör så gott jag kan. Så är det. Jag gör så gott jag kan. Men avslutet är mitt. Och
Mm, det gör ont. Det gör jätteont. Men å andra sidan så vet jag också att när jag väl kliver över det där sista som jag hänger mig så himla mycket kvar på, det kommer att bli mycket lättare. Mycket lättare. Och jag vet också att ingen någonsin ska kunna säga till mig: men du försökte inte sitta. För jag gjorde precis det. Jag försökte. Och jag försökte allt jag kunde. Men nu räcker det. Nu räcker det. Nu räcker det. Nu räcker det. Imorgon är det en ny dag. Och rummet måste fyllas. Och jag behöver äta. Och så sa jag att jag skulle sluta med Red Bull. Än så länge så har jag inte druckit någon. Men det gör ont i hela min kropp. Men imorgon är det en ny dag. Och jag ska hålla skenet uppe. Och solen lyser. Ja, den lyser. Vi har sådär fint väder just nu. Men jag har inte orkat tagit mig ut än. Men jag sa att jag ska göra det på mitt sätt. Så som jag ville. Just nu så vet jag vad jag vill säga. Men jag vet inte om jag vågar. Så just nu så pratar jag om allting annat än det jag egentligen borde säga. För jag vet vad jag vill säga. Men jag vet inte om jag vågar. Vi får se hur många podcaster det behövs innan jag vågar säga det jag behöver säga. Jag drar efter andan. Och tänker: sitta. Du är inte feg. Du vågar. Men det gör ont. Det gör så ont. Så... jag vet inte. Men å andra sidan så tycker jag också att det är rätt meningslöst att säga det jag egentligen vill säga. För jag vet att har man inte lyssnat hittills så kommer man inte lyssna nu heller. Men jag måste få det sagt. Men jag vet inte hur jag ska säga det. Så jag fortsätter att göra mina podcaster. Jag fortsätter att berätta min historia. Och en dag kanske jag vågar säga det där som jag så gärna vill säga. Det där som jag borde ha sagt för länge sedan. Det där som jag inte trodde skulle vara svårast att få ur sig. Jag till och med sagt jag älskar dig. Den var lättare. Och så fick jag frågan. Jag fick frågan. Du vet, den där natten när jag körde Visby över. Man kan träffa rätt roliga fulla människor på stan när man åker så där. Det var en snubbe. Han frågade: Men skulle du inte vilja ge igen? Nu visste jag vem det här var, kan säga det på en gång. Och personen vet vem jag är. Och jag tittade på personen. Snubben alltså. Och jag frågade: vadå ge igen? Ja, men skulle du inte vilja ge igen? Men vad menar du med att ge igen, svarar jag. Han tittar på mig, lite halvfull. Och så säger han: ja, men du vet, man vill ju gärna smacka tillbaka. Kanske man vill, svarar jag. Men det har aldrig handlat om att ge igen. Det har aldrig handlat om att behöva gå på människor. Det har aldrig handlat om att behöva skälla ut människor. Det var det de byggde. Det var de lögnerna de byggde om mig. Att jag skulle göra så. Det var det alla trodde att jag skulle göra. Vad det kommer ifrån vet jag inte. Jag har ingen aning. För jag har aldrig gett igen. Jag har aldrig vänt ryggen till. Jag har aldrig ghostat. Jag har aldrig
gaslightat på det sättet så som jag är uppvuxen med att människor gjort på mig, om mig, mot mig. Men här och nu frågar jag, varför ska man ge igen? Varför ska man gå tillbaka? Varför ska man svara tillbaka? Ja, jag har försvarat mig många gånger. Och ja, jag har blivit förbannad. Och ja, jag har blivit sur. Och ja, jag har svarat illa. För det gör vi alla. Men jag hävdar fortfarande, och jag kommer att fortsätta hävda, allt det där gjorde jag för jag inte förstod. Och när vi inte förstår, då kan vi heller inte släppa taget. Därav är det jag vill säga så svårt, för jag förstår inte. Och när jag inte förstår, då är det så svårt att ta sista steget över. Det är så svårt. Det är så mycket jag vill säga, som jag inte vet hur jag ska säga. Jag har många gånger funderat på om jag ska spela in en podcast av bara prata rakt ut. Men varje gång jag kommer till det, då är jag så rädd för att jag ska råka försäga mig i namn eller yrke eller andra saker. Så jag blir tyst. Och så fortsätter jag vara tyst. Så är det. Men livet. Nu är jag där igen. Livet. Livet handlar ju faktiskt om att vi ska ta oss framåt. Inte sitta fast i det vi sitter i. Att våga ta steget ut. Att våga visa oss själva att vi är starka nog att kunna gå vidare. Vi är starka nog att kunna förlåta. Vi är starka nog att se det där vi har i hjärtat. Så var det. Se det där vi har i hjärtat. Och nej, jag tror fortfarande inte på dig. Jag känner att jag inte ska tro på dig. För det finns fortfarande mina energier. Det gör mig ledsen. Jätteledsen. Men det spelar ingen roll längre. Nej, det gör inte det. Det spelar ingen roll längre. För livet måste fortsätta. Livet måste gå vidare. Och jag behöver träna på konsten att ghosta. Förbannat svårt att lära sig göra någonting som man aldrig direkt har tyckt om. Och man definitivt heller inte tycker att man ska behöva göra. Men jag ghostar ju helveteshuset. Så då kan jag träna på att ghosta dig också. Jag skrattar. Skrattar åt det patetiska i verkligheten när man inte kan kommunicera. Men det är säkert mitt fel. Men det brukar vara mitt fel. Det har jag lärt mig i 17 år. Så fick jag lära mig att allt var mitt fel. Och innan det, då fick jag också lära mig att det var mitt fel. Men då kom det från annat håll. Så det är säkert mitt fel. Det är säkert jag som har sagt eller gjort någonting. Så det är mitt fel. Vet du, jag tar på mig det. Jag tar på mig alltihop. Vet ni, jag tar på mig allt. Jag fick lära mig att man ska ta på sig en massa saker. Och när jag lärde mig det, då började jag ta på mig allt. Och ju mer jag sa att jag tar på mig det, att det är mitt fel, ju mer sa jag förlåt. Och så förlåt. Och så förlåt. Och så förlåt. Och så förlåt. Och förlåt. Och ju mer jag sa det där förlåtet, ju mer trodde jag på det. Ju mer kände jag mig undergiven. Ju mer kände jag mig inte välkommen. Och så gjorde man det. Och det var inte bara en,
Det var inte bara två, det var inte bara tre. Det var flera personer samtidigt. Gjorde man det så man tänkte att ja, ah, men det här, det blir bra. Vi ghostar Zeta. Vi ghostar henne. Jag har sagt det förut, det säger igen. Nu skrattar jag igen. Jag tycker att det är så roligt. Men ni gjorde mig en tjänst. De flesta utav er gjorde mig en tjänst. Det är nog bara en person som jag inte tyckte. Eller jo, egentligen tyckte jag att den personen också. Du gjorde mig en tjänst du också. För du fick mig att inse. Nej, vill ni inte ha mig där så behöver ni inte ha mig där. Då kan jag försvinna. Och det hjälpte ju mig att ta ett steg och gå vidare. Men jag blev fortfarande så full i skratt. Jag kan inte få ur mitt system. Kan inte få ur mitt system. Ni trodde aldrig att jag skulle gå. Jag tycker det är så kul. Ni trodde jag skulle höra av mig. Och så skulle jag höra av mig lite till. Och så lite till. Och så lite till. Och så lite till. Jag tycker den är så rolig. Jävlar vilken smäll på käften det måste ha blivit. Så på frågan om jag skulle vilja ge igen. Ja, men det har jag ju gjort. Jag gav ju igen med min podcast. Och istället för att hålla på och hoppa på er allihop jämt och ständigt. Jag säger rakt ut som jag upplevde det. Men det är inte hoppa på er. Det säger som jag upplevde det. Så istället för att säga allt klagande, allt tjafsande, allt gapande, allt skrikande. Ja, men det var så här jag upplevde det. Men jag vände på det. Jag använde den där känslan. Och så lärde jag mig hur man gör det till en bra känsla. Hur man ler, hur man skrattar. Hur man får allt det där som känns så jävla svårt. Och blir lite lättare, blir lite bättre. Se positivt på det hela. Jag satt i ett samtal häromdagen. Och personen som jag pratade med hoppade rätt rejält på mig. Det gjorde ont. Och jag sa ifrån, fast jag inte ville. Men jag gjorde det. Och för första gången i mitt liv så kände jag att nej, jag ska fan med ghosta jag också. För det är ingen idé. Det är ingen idé. Absolut ingen idé. Lägg energin där den ska vara istället. På att göra det som ska göras. Om det då betyder att jag måste släppa, gå vidare och bara skita i alltihop. Ja, men då behöver jag ju få ur med det där som jag så gärna vill säga. Men jag vet att om jag säger det så vänder jag upp och ner på hela jävla världen. Och jag är inte så säker på att jag just nu vill det. Men jag skulle behöva. Skulle verkligen behöva. Men livet, det måste fortsätta. Oavsett vad. Livet måste fortsätta. För vi behöver alla. Äta, betala räkningar. Leva, ha ett boende. Så livet måste fortsätta oavsett hur det än är. Men resan är min egen. Och avslutet kommer när jag känner att nu är det precis just dags att göra det. Och då kommer det smälla till åt helvete.